I dagsläget berövas synskadade rättigheter som tidigare var självklara. Politiken måste ändras och inriktas på att bryta det utanförskap som nu växer. Dessa är de fem punkter som Synskadades Riksförbund anser behöver genomföras för att bryta utanförskapet. 1. Synskadade berövas idag rörelsemöjligheter som är självklara för andra i vårt land. Därför måste blinda och gravt synskadade ha rätt till färdtjänst. 2. Tänk dig att inte se vem du öppnar dörren för och släppa in en främling i ditt hem flera gånger i veckan. Det är realiteten för en synskadad som har hemtjänst. Rätten till trygghet för äldre med synnedsättning måste säkras. 3. Sedan 2010 har andelen synskadade som får ledsagning minskat med 65%. Lagen har inte ändrats. Synskadades behov har inte ändrats. Det är kommuner och domstolar som gör en striktare tolkning av lagen. Rätten till ledsagning ska vara en självklarhet. 4. Synskadade elever måste garanteras ett skriftspråk genom undervisning i punktskrift. Skolor ska inte heller kunna diskriminera genom att neka synskadade elever en plats. Rätten till jämlika villkor i skolan måste garanteras. 5. För att synskadade inte ska hamna i ett digitalt utanförskap måste regionerna ta sitt ansvar och utbilda synskadade i att använda digital teknik. Med denna kunskap är digitaliseringen ett viktigt hjälpmedel för synskadade. Läs mer på www.srf.nu/val2022.